Ja, jag kommer inleda med en liten sorglig nyhet. Jag inleder med en sorglig nyhet. Ikväll sänds det absolut sista avsnittet av Bröderna Olsson. Men bara för det så har de gett mig ett litet papper här med några ord som jag ska läsa upp. Barnprogram. Jesikens rappakalja. Är det så ni vill att vi ska bli en dag? Så får ni faktiskt betala bra. Är det så ni vill att vi ska bli en dag? Så får ni faktiskt betala bra. Ska vi sluta att leka med vänner och djur och se på TV varenda kväll? Ska vi titta på världen som apor i bur? Kära publik, hjärtligt välkomna ska ni vara till denna show. Vi hoppas att allihopa här ikväll kommer att... Lillebror, vad var det vi kom överens om? Det var jag som skulle läsa publiken hjärtligt välkommen. Förlåt mig, visst det. Okay. Vad dum jag är. Ja, visst. Vad dum jag är, förlåt. Ja, det är inga problem. Kära publik, hjärtligt välkomna ska ni vara till denna show. Och ikväll så ska vi... Vad var det vi kom överens om, Lillebror? Va? Har du glömt bort det? Ja. Va? Nej. Kära publik, jag lovar, jag ska inte avbryta dig mer. Du ska få köra rakt. Ja, tack så mycket. Tack. Jag lovar. Mm. Helt säkert. Ja, tack. Hjärtligt välkomna ska det vara till... Det är min bror. Lillebror, det är telefon till dig. Jag hörde ingen. Då måste det vara Majsan. Ja, kanske det. Ja, men det är inte den telefonen, det är den där ute. Karin. Kära publik, hjärtligt välkomna ska ni vara till kvällens föreställning. Så där, ja, vad är det nu då? Det var ingen i telefonen där ute. Lillebror, nu bryter vi här. Nu slutar vi repetera. Vadå då? Nu slutar vi repetera. Det är ingen idé att hålla på här. Ingen idé. Det har vi flytit. Hörru, nu är det nämligen så här, va? Att jag har skrivit den här showen för att det är en hyllningsshow till alla barn som håller på och konstar och sätter sig på tvären, va? Och det betyder inte att du ska sätta dig på tvären. Vi ska ju spela för dem när de kommer. Va? Fattar du det? Ja, men gå ut nu då så vi får fortsätta träna. Repetera heter det. Ut! Mina damer och herrar, hjärtligt välkomna ska ni vara till den här showen. Varje show med självaktning har ju en primadonna, så även vi. Så därför vill jag nu ta och presentera våran syster Vivica Olsson. Snälla lillebror, vad håller du på med? Lillebror? Nej, snälla lillebror, lägg av, jag ser att det är du. Nej, det är jag. Vem? Ut härifrån! Han slår inte tjejen. Lillebror, lägg av. Mina damer och herrar, nu kommer våran primadonna äntligen hit. Vår syster Vivica Olsson. Vivica, var har du varit någonstans? Vi har ju väntat, du måste ju vara med när vi repar, så måste du vara med hela tiden. Ja, jag vet inte vad jag ska säga nu. Du ska ju säga det här att det är kul att vara här och att det är jättekul. Ja, det är kul att vara här. Ja, men ta det sen. Vadå? Nu ska jag sjunga. Okej, okay. Mina damer och herrar, Vivica Olsson ska nu be för att sjunga en låt som heter Kärleken flyger i luften eller Love is in the hair. Okej. Musik! Ja, vem ska spela då? Ja visst, men då tar vi den sen. Nu går vi vidare. Nu går vi vidare. Nu tar vi skolsketch. Men jag vill repetera min grej också. Ska bara ni få repetera. Det är orättvist. Nej, men vi tar det sen. Vi går till skolsketchen nu, okej? Okay? Skolsketchen? Ja, den är jättebra. Nu ska vi ha stolarna här. Står du? Och sen ska... Jag har ju skrivit... Men titta, era manuskript då. Det är ju skolsketchen här. Titta här. Skolsketchen då. Ni är ju faktiskt sämre än vad jag trodde.
Man kanske skulle ta och ringa några andra som platsar på den här. Ja. Mina damer och herrar, i skolan. Varsågod och sitt ner. Tack. Åh, vad fröken luktar gott idag. Idag ska vi börja med teckning. Fröken har bytt skor, ser jag. Idag ska vi alltså börja med teckning. Ja. Vad menar du med att komma för sent, min unge här? Vadå för sent? Du skulle ju sjunga en låt. Ja, och så här, han håller ju bara på att köra ut mig hela tiden. Snälla lillebror, jag sa ju förut att jag skulle stoppa in den här skolsketchen emellan hennes sånger, gör. Sätt dig ner nu. Oh. Ja, men jag vill inte ha ingen skola nu. Ja, men sätt dig ner nu och tjafsa inte så mycket, lillebror. Aj. Ja. Jag kan faktiskt inte replikerna i den här sketchen. Hörru du, jag har faktiskt tagit och skrivit upp dina repliker på den här lappen här för säkerhets skull så du kan läsa. Jullan. Ja? Han här fuskar. Ja, men det där stod faktiskt inte i manus. Du behöver inte bara lägga till så mycket för det är ju inte ett dugg rolig. Nej, men storebror. Åh, vad fröken luktar gott idag. Då ska vi alltså måla. Jaha, vad ska vi måla då? Vi ska då? Börja med att måla ett träd. Ett träd. Mm. Ja. Okej, nu bryter vi här. Nu bryter vi här, va? Stopp, stopp, stopp. För att här hade jag tänkt att lillebror skulle ta och sjunga en liten sång om skolan som jag har skrivit. Va? Mm. Det tycker jag du ska göra. Det är sant. Jo, och texten står på baksidan här, förstår du. Där, nu sjunger du den. Mm. För vi fixar ihop det här sen på något sätt. Mm. Okej. Okay. Musik. För var skulle du få den ifrån? På lappen. Ja, men den var ju så mesig. Det var den. Så jag var ju tvungen att importera lite. Vad sa du för någonting? Importera lite. Improvisera menar du väl? Nu börjar vi. Nu fortsätter vi skolsketchen och teckningslektionen här. Jaha, då ska vi se vad ni har åstadkommit. Får se på din storebror. Nej, men storebror, det här var inte dåligt. Du har klarat uppgiften galant. Och du, det är inte det enda jag klarar av. Nej, vad klarar du av mer? Jag klarar så här med ögonen. Jaha, då ska vi se vad lille... Nej, men lillebror. Vad är det här? En bil. Vad var det vi skulle måla? Ett. Träd. Åh, jag försöker lukta gott. Ja, men jag tycker bilen är fin. Jag tror att det är den bästa teckningen jag någonsin har gjort. Jag tror jag ska ta hem den och rama in den och ge den till Häcketrå. Det ska du inte alls göra. Och dessutom får du etta i teckning. Åh, vad fröken river skönt. Snyggt men jag, förlåt. Vad gör du? Ja. Det viktigaste... Det viktigaste är väl inte... Åh, fröken hoppar snyggt. Vad man målar. Utan att man målar och att man gör det bästa man kan. Tack så mycket. Då så bryter vi där för den här sketchen. Då är den klar. Tack. Vadå? Nu är jag, va? Ja, nu är du. Nej, men stopp här nu. Hörrni, vad tyckte ni om det jag sa förut? Vadå, om vad? Ja, det jag sa förut i skolsketchen. Ja, vad sa du där? Ja, men det här med måla och det där. Men vadå? Skolsketchen är slut. Den finns inte mer. Va? Men skolsketchen är slut. Vi ska gå vidare här nu, förstår du. Okej. Okay.